Nej, Gunilla säger det var kul. Ni har ju träffats en gång i alla fall på pressträffen. Mm. Är det då ni har träffats? Ja. Hur var det mötet? Vi fick lite connection. Ja. I alla fall från min sida. Jag vet inte vad hon säger om mötet. Men jag tycker om henne jättemycket. Ja. Jättegenuin fin människa bara. Men alltså, nu måste jag nästan slänga mitt manuskort här. Jag skriver en massa grejer som jag ska säga här till dig. Vad har hon sagt åt mig? Ja. Nej. Nu ska jag kommer jag bli ledsen. Kommer jag gråta? Och sen då säger jag så här förväg, skjut inte budbäraren. Nej gud nej. Nej, bra. Det här har alltså Gunilla Persson sagt. Är det här efter vi har träffats? Ja. Nej! Det här var typ förra veckan. Oj, okej. På frågan om hon kommer lyssna på din musik. Nej, det kommer jag aldrig göra. Aldrig i mitt liv. Never. Men sluta! Jag kommer inte lyssna på henne alls. Jag kommer bara lyssna på låten hon tävlar med. Ja, men det är ändå bra. Kul. Inte något annat elände som hon står för. Det skulle jag aldrig tillåta om det vore min dotter. Sånt där skit får man inte hålla på med. Förstår du? Barn som har den här typen av musik och dessa texter och artister som förebild. Vad blir det av dem? Ja, det sa jag. Jag trodde vi hade en connection, jag och Gunilla, men nej, tydligen inte. Nej, då blir det ju vev imorgon antagligen. Förmodligen. Jag bara, Gunilla! Springer och jagar henne. Ja. Nej, men alltså, hon får ju ha sin åsikt. Mm. Jag tycker hon är trevlig i alla fall. Ja. Sen om hon inte tycker om mig, det är...